along in my automobile. My baby beside me at the wheel. I stole a kiss at the turn of a mile. My curiosity running wild. Cruising and playing the radio. With no particular place to go. Riding along in my automobile. I was anxious to tell her the way I feel. So I told her softly and sincere. And she leaned and whispered in my ear. Cuddling more and driving slow. With no particular place to go. För de flesta människor var tisdagen den 9 september 2003 en dag som alla andra. För en viss person var dock detta en alldeles speciell dag. Det var nämligen denna dag den 40-årige Thomas Ekman, familjefar och respekterad arkitekt, sköt sig i huvudet klockan 20.03 med ett skott från en för tillfället inhandlad Walter GSP-pistol. På det bälte. Ja, jag vet. Varför tror du? Den var gammal. Hallå, käll snabbare. Varför det? Det är rött ljus. Min mamma blir arg för jag kommer för sent. Vi hinner. Hämtar du mig sen? Sen efter vadå? Skola. Nej. Typiskt. Vadå typiskt? Annars kunde du ha följt med hem till mig och mamma. Pappa, är du ledsen? Varför skulle jag vara det? Det såg bara ut så. Nej. Jag vill för att jag ska resa. Kanske. Kanske allt snabbare så vi hinner. Nu slutar du tjata. Vad är för mening om så här stor snabb bil för att köra snabbt? Kör så fort det går att köra nu. Du hinner ju. Varför köpte du inte en liten bil om du skulle köra sakta? Liksom? Mamma ser ut och dricker. Gör hon? Mm. Och så säger att hon kastar ut dig för att knulla med en annan kvinna. Stämmer inte. Det säger hon. Men det stämmer inte, säger jag. Jag knullar inte med en annan kvinna. Jag knullar en jävla massa kvinnor. Fler än du någonsin kommer att knulla. Och jag dricker inte. Jag fyller mig med sprit. Jag är dyngrak morgon, middag och kväll. Även nu? Nej, inte nu. Jag hade inte gjort något. Är du min pappa i alla fall? Säg inte så. Jo, det är min pappa. Mamma kommer att hitta en annan och så blir han din pappa. Nej. Och han kommer säkert vara bättre på att vara också. Mamma säger att du alltid kommer vara min pappa. Även ifall hon inte är en annan. Hör hon det? Redan. Ja, precis som du. Då är hon den här kärringen. Jag trodde du gillade henne. Hon kan dra. Så mamma kan komma tillbaka. Hon har ju hittat en annan. Vem är det? Jag får inte säga. Säg.
Jag får inte säga för mamma. Men säg det, säger jag. Vad heter han? Jag får inte säga för mamma. Okej. Är det någon jag känner? Det har de väl inte sagt att jag inte får säga. Vad börjar hans namn på för bokstav? J. Jakob. Men du får inte säga till mamma. Lovar det. Spelar ingen roll. Jag vill inte vara en pappa. Jag kommer inte vara en pappa efter idag. Men du måste. Hör inte vad jag säger till dig? Jag vill inte. Jag kan inte. Jag känner ingenting. Jag håller på att super ihjäl mig. Det är vad jag gör. Jag struntar i vad du säger. Hör du, jag struntar i vad du säger. Men tror du verkligen att jag skilde mig från mamma bara för att bli av med henne? Ja, det ser... Nej, jag ville bli av med dig också. Jag vill inte ha dig den gången du föddes, jag vill inte ha dig nu. Nu ska du lyssna väldigt noga. När du kliver ur den här bilen så försvinner du ur mitt liv. Som om du aldrig existerat. Det är därför jag säger allt det här till dig. Så att du ska förstå vilken vidre människa jag är. Jag är ett svin. Har du inte fattat det? Nej, du är inte ett svin. Sluta! Säg emot mig! När jag pratar med dig! Jag är ett svin! Nej, det är min pappa. Jag är ett svin! Titta på fågeln. Var någonstans? På näbben. Varför är blodet? För att jag dödade den. Jag la råttgift i fodret. Den satt på sin pinne och så trillade den ner och så ryckte det lite i den och så började det blöda ur näbben och så dog den. Jag dödade din fågel. Jag slog ihjäl din fågel. Det var jag som gjorde det! Jakob, det är Thomas. Du, jag tänkte lämna nycklarna. Kan vi ses om en timme? Ja, utanför entrén. Ja, bra. Hej. Hej. Ge mig en kyss, Felix. Jag trodde du hade så mycket att göra idag. Det har jag också. Jag ska just göra slingor. Hoppa in. Varför det? Hoppa in. Jag vill att du hoppar in. Jag vet inte vad du är ute efter. Var ska vi? Köra en sväng. Spännande. Fick du lämnat honom i skolan? Ja. Blev han ledsen för det där med fågeln? Nej. Vad bra. Du? Mm? Jag skulle vilja fråga dig om en sak. Vadå? Vad har jag betytt för dig? Men varför frågar du det? För att jag vill veta det. Det kan väl inte jag svara på bara sådär? Jag vill betytt något. Ja. Men säg då. Du har väl betytt att jag inte känner mig lika ensam längre? Bara det? Ja, men det är väl inte det sämsta. Hur tror du att det är i New York egentligen? Jag vet inte. Undrar vad jag ska shoppa. Vad tycker du att jag ska shoppa?
Du borde ju handla något till Emil också. Har du inte tänkt på det? Jo, visst. Men har han sagt något? Har du frågat honom vad han önskar sig? Har du inte frågat honom? Du måste ju fråga honom. Vad måste du göra? Sara, lyssna på mig. Lyssna på mig. Lyssna. Lyssna ordentligt på mig. Jag kan inte längre. Vad är det du inte kan längre? Alltihopa. Gäller det mig också? Det gäller dig. Är du missnöjd med något? Du säger aldrig något. Om vad du tänker på eller känner. Jag orkar inte längre. Det är slut. Jag vill inte höra sån prat. Tänk om det är jag som är svag då och behöver att du är stark nu. Då ska du inte komma till mig. Det är du som är stor och stark. Du ska ta hand om mig. Det vet du ju. Tänk om jag behöver berätta om något som plågar mig. Då får du gå till en psykolog. Tänk om jag eller behöver... en hora. Tänk om jag behöver att du lyssnar på mig. Du lyssnar på mig. Är det det att du ska lämna kvar honom hos den där subban? Det spelar ingen roll hur jävla dum och sjuk i huvudet hon än är. Mamman har ändå allt övertaget. Det finns ingen anledning att ödsla tid på det. Du kommer ändå inte ha en chans i rätten. Det är inte det. Försök göra det bästa situationen och träffa Emil så mycket som möjligt. Lyssna, Sara. Det är inte det. Men så säg vad det är då. Vi ska inte till New York. Var ska vi då någonstans? Jag åker ensam. Och jag då? Vad ska hända med mig? Jag kan inte ta hänsyn till det. Ge mig en chans till. En sista chans bara. Jag lovar, jag ska göra allting bra igen. Jag vill göra allt för dig. Du förlåt! Om jag har gjort någonting fel eller uppfört mig konstigt eller sårat dig. Bara säg vad det är jag ska ändra på så ska jag göra det. Sara, lyssna! Det är för sent. Det går inte längre. Det är över. Det är slut. Nej, jag vill gärna göra om mig själv för din skull. Jag är inte perfekt. Det vet jag. Det är mycket som är fel med mig. Det är därför jag behöver det så mycket så jag kan bli en bättre människa. Så säg vad det är jag ska ändra på så ska jag göra det. Du är den enda jag har. Jag klarar mig inte utan dig. Snälla, snälla, snälla. Kan det inte bli du och jag igen? Det blir aldrig du och jag igen. Du är så jävla feg! Du är så jävla feg! Du är en impotent gubbe. Och du har världens minsta kuk, vet du det? Tror du någonsin att den har gett mig något? Tror du någonsin att det har varit äkta? Du är så jävla värdelös. Jag har haft 100 älskare som var bättre än du. Så lätt slipper du inte undan, hör du det? Att du slipper undan, va? Va? Nej! Knulla mig. Knulla mig! Knulla mig! Thank you.
vänta. Hörru, du får ju säga vad du vill, men simhallen läcker ju. Sätt dig. Har du nycklarna? Sätt dig, säger jag. Vänta då. Hallå? Om du kör till McDonalds för vrål. Jävla skräp, telefon. Hej. Hej, Jakob. Vill du inte följa med in? In vadå? Vad säger jag till de andra? Nej, det är det jag vill säga jag till. Lite mysko med den där simhallen. Va? Vi kan inte hitta hålet och fortsätta läcka. Det är inte mitt problem. Ja, vad fan, du har ju ritat den ju. Att hitta hålet. Varför sa du upp det? Nya utmaningar. Det var ingen som du var på eller så. Nej, vad skulle det vara? Behöver bara luftombyte. Jo. Men det kan jag förstå. Har du också tänkt på det? Tänk på vad då? Tänk på vad då? Hur är det, Jakob? Bra. Verkar nervös. Ta det lugnt. Men det är lugnt. På vad då? Att börja om. Skaffa ny familj. Va? Ny familj? Nej, varför ska jag tänka på det för? Jag vet inte. Jag tänkte att du kanske har träffat en annan. Så New York nästa då? Ja. Yeah. Va? Vad händer i New York? Ingenting, hoppas jag. Vad är det här då? Va? Låt bli den där. Nej, fy fan, vad äckligt. Men låt bli den, säger jag. Det är Emils. Ja. Nej, fy fan, man ska göra som du. Jag är ju för rädd, jag vågar inte. Bli av med radhuset och sommarhuset och bilen och allt. Alltså, jag längtar efter den här dagen. Att bara göra något som man känner man lever. Tränga en hundskita i en bil eller knuffa blinda eller... Ja. Sitter som en jävla fågel på en pinne så lägger man en klutt då. Så man känner att man lever. Jag kanske går på att dö. Det blir gammal. Det kanske är samma sak, vet jag. Hatar det här jävla livet. Man föds och så dör man och så solen går upp, solen går ner och sen bråttom hem och så ska det gå upp igen. Livet är ju totalt meningslöst, tycker du inte du det? Va? Jag vet inte. Nej, just det. Vi vet ju ingenting. Precis. Vi famlar runt här i mörkret och trevar efter vägen och hittar ingenting. Så vi kanske tar livet av mig, vet du vad? Hoppa från femte våning eller dränka med hav eller käka gift eller hänga med ett rep eller dra en plastpåse över huvudet. Fast gift, det smakar skit. Och asfalt är lite hård och så. Det kan vara kallt i vattnet så jag gör ju ingenting. Du blir i alla fall gammal. Ja, men jag vill inte bli gammal. Vem ska ta hand om mig? Va? Min fru? Jag vill inte älska någon så mycket som någon skulle ta hand om mig. Som jag tar dig då, till exempel. Va? Jag skulle kunna ha ställt upp på dig när du behövde mig. Men du ska vara ärlig, jag orkar inte. Det är inte ens det man är väl. Jävlar, jag har glömt plånboken. Är det okej om? Va? Schysst, jätteschysst. Jag är så hungrig. Ta en kycklingmacka och en juice. Menar du McChicken eller Chicken Nugget? Chicken macka. Jag tar en juice bara. Ja, något annat? Ja, jag skulle ha en Mac Big Mac, en dubbel Mac Cheeseburgare, en stor Mac pommes frites, 4 Chicken McNuggets och Mac Vanilla Mac Shake. Nej, Mac, tack. Vi är välkomna fram till nästa lucka med 105 kronor, tack. Tack. Nej, det är Josef. Jag är säker. Du, den här kan jag ge till Emil. Han kommer älska den. Vet du om det? Det vet jag inte, men unga brukar älska de här.
Tala inte om för mig vad Emil gillar och inte gillar. Det gör jag inte. Varför är du så arg? Jag är inte arg. Det är väl visst. Tala inte om för mig vad han gillar och inte gillar. Jag är trots allt fortfarande hans pappa. Vill att jag ber om ursäkt? Det är därför du ska ta avsked för arg på mig. För att jag inte tog hand om dig. Jag hade alkoholproblem. Ja, men det kan man för fan. Jag kan väl erkänna att du är arg. Att jag betyder så mycket för att du har fallit besviken på mig. Ja, men säg något då. Jag vill bara säga hej då till dig, Jakob. Ja, jag har betett mig som ett jävla svin. Jag tog inte hand om dig när du behövde hjälp. Kan du inte säga att du är min kompis imorgon också? Att du kommer sakna mig i New York i alla fall? Säg något då! Ja. Nej, jag tappar upp det. Jag käkar på jobbet. Ja, ses vi igen? Eller? Det hoppas jag att vi inte gör. Hej. Hälsa Anna. Jävla skithål. Jag har inte sagt något för. Sagt vad då? Du spelar inte dum, du vet vad det gäller. Det är med Anna och mig att vi har en affär. Varför är inte arg för? Du har ju fulla rätt att vara arg. Alltså jag lovar dig att jag trodde att inte ni hade något med varandra att göra. Vilka då? Du och Anna. Vi har aldrig träffats. När han har varit där, Emil. Jag vill bara säga att när han har varit hos dig. Så att, hemma har sagt att han inte spelar golf. Fan, hon bryr sig inte min hustru. Hon skiter väl allt. För det. Så, kan du förlåta mig? Du har gjort mig en tjänst. Hur då? Jag tycker att det är bra att hon träffar mig. Slipper hon vara ensam. Du ska inte ha dåligt samvete, Jakob. Men jag uppskattar henne, för hon är rak. Hon säger, hon säger rakt ut. Kom inte med kärleksförklaringen. Nej, men det gör jag inte heller. Förlåt. Nej. Hon pratar be inte om ursäkt hela tiden. Nej, men hon pratar be ofta. Inte. Du har pratat färdigt. Be inte om ursäkt. Ni har båda gjort mig en stor tjänst. Jag har blivit av med både min bästa vän och min hustru. Tack ska du ha, Jakob. Det är en sak jag gärna skulle vilja säga. Jag skulle gärna vilja tala med dig, Anna. Jag skulle bara vilja säga dig att jag... till skolan då? Va? Kom han i tid till skolan? Ja. För jag kan mösa massack. Va? Nej. Ja, men det är pass. Asch, vad lerigt.
kommer att sakna dig. För att jag glömde hans massäck, eller? För att du förlorade rätten. Tänk om jag vinner då? Det är inte en chans, du kan inte vinna. Du reser till New York, du har inget etablerat förhållande. Det har väl inte du heller, eller? Jag vet varför du hämtar mig. Varför då? För att göra gott intryck. Nej, det är inte därför. Hä? Varför är det då? Jag vill be dig om förlåtelse. För vadå? För mig själv, för hela mig. Mm. Och vad har du gjort då? Mer än att vara otrogen och förstöra vårt äktenskap och krossa vår familj. Kan du inte förlåta mig? Nej. Kan du verkligen inte det? Nej! Du, om du menar allvar med det, då låter du mig få ensam vårdnad om Emil. Han är det enda jag har kvar. Utan honom är jag ingenting. En gång i tiden var jag någonting, men det jag var, det förstörde du när du stack. Jag stack inte, vet du. Du sparkade ut mig, men du kanske har glömt det. Kommer du ihåg den? Vår sång. Lycklig över att jag bedrog dig och du inte visste om det. Lycklig över att du var min, men jag var inte bara din. Jag var jätteglad över att du var otrogen. Var du? Mm. Visste jag att det var någon annan som såg hand om det, att du inte bara var min börda. Visste att du skulle få ditt straff också, och därför jag lämnade dig. Du kunde väl njuta då av att ligga där längst ner i rännstenen? Va? Men därför var du otrogen. Inte för att hitta någon annan, utan för att bli lämnad. Har du aldrig älskat med en kvinna? Kan du inte svara? Har du aldrig älskat med en kvinna? Kanske. Känt samhörighet, oövervinnelighet, lycka? Kanske. Med vem då? Kommer jag inte ihåg. Gör du visst det? Med vem? Ja, men säg, det är väl ingenting att skämmas över? Jag kommer inte ihåg. Nu vill jag att du håller käften. Emil frågar mig om en sak. Vadå? Får jag träffa pappa igen? Jag har sagt adjö till Emil. Han vet att det kommer att dröja. Han frågar ofta, vad gör pappa nu? Var är pappa någonstans nu? För pappa har också glasmjort gubbat efter det. Han drömmer om att vi ska vara tillsammans alla tre. Det gör barn alltid. Nu är vi framme. Nu ska vi skiljas. Kör bara. Nej. Stanna inte här. Vi kommer för sent. Skit, jag kör. Nu skärper du till. Kör bara. Kör bara, jag kan inte kliva ut här. Väntar på oss. De får vänta. Kör! Det är för jävla jobbigt alltså. Kör! Vi hinner inte. Jag skiter i det. Det är till dag du ska resa i alla fall. Kör! Jag har verkligen kämpat för den här familjen. Jag har verkligen kämpat. Jag tror på du och jag, Emil. Jag gör det. Jag tror att vi skulle kunna bli lyckliga om vi bara försökte. Herregud, jag har väl aldrig känt det här med någon annan människa förut. Jag har aldrig känt det. Att man hör ihop, att man känner sig som en. Jag vet ju vad du tänker innan du själv gör det. Är inte det hemskt? Va? Vi har haft massa fina stunder också. Har vi inte det? Va, inte bara det? Vi tycker inte att vi lyckades vara lyckliga? Va? Visst lyckades vi det ibland? Säg något. Visst lyckades vi vara lyckliga ibland? Sluta. Gjorde vi inte det? Dina striptag gjorde mig lycklig. Gud vad det gjorde mig lycklig. Sluta med det. Och jag har aldrig vågat be något att striptag på mig förut. Så att jag skulle liksom tigga om luft med så låg med varann. Men jag ville känna mig helt och hållet
utlämnad till dig. Och sen så när ibland så skulle du sparka på mig också. Ja, men nu håller du käften. Jag vill inte höra det där. Tack herre, tack herre. Anna! Anna! Ja, du skulle spotta och sparka på mig. Jag vill inte höra. Sen skulle du ta mig bakifrån och skulle kalla mig för subba. Gud, jag nästan grät av glädje över att du ägde mig. Och nästa morgon, jag älskar att vakna på morgonen med dina märken över kroppen. Jag visste att jag var helt och hållet din och jag visste att din älskar in. Ingen skulle ställa upp lika mycket som jag, eller hur? Ingen har gjort det. Det är inte sant. Jag har trampat många kvinnor i ansiktet om alla själva bett om det. Vem älskar du mer? Knullar du bara? Men sluta. Knullar du bara? Det är det enda du kan. Ska vi bara göra klart det här? Jag säger bara, Emil, tar du inte. Tar du inte Emil? Ska jag prata med dig nu? Jag har ringt upp till dem, förstår du? Till advokaterna. Jag har ringt upp och sagt att jag går med på att du får ensam vårdnad om Emil. Är du nöjd? Jag har skrivit på papperna. Det är bara att vi åker upp nu. Du får vara med och vi skriver på alla papper tillsammans. Vi ska åka dit nu. Så mycket ömhet och trygghet. Men det är alltid någonting som är stängt. Varför är det? Varför är det alltid någonting som är dolt? Kommer du ihåg när din mamma, när hon ringde från sjukhuset och sa att din mamma hade blivit inlagd? Jag visste ju inte ens om att du hade en mamma som levde. Kommer du? Du hade inte berättat det för mig. Elina, Emil var alldeles nyfödd. Du ville inte hålla henne. Varför ville du inte det? Jag fattar ingenting. Du vill inte hålla i ditt eget barn. Kommer han nu? Varför vill du inte? Är det min tur att gråta nu? Nu åker vi och skriver på de där papperna. Va? Det blir... Vi gör det nu.
Hej, mitt namn är Thomas Ekman. Jag tänkte hälsa på min mamma, Maria Ekman, senare idag. Ja, vad bra. Tack. Kör då! Vad sa du? Jag sa håll truten på dig. Varför kör ni inte? Varför kör ni inte? Är du blind eller ser du inte att det är en bil som har kört av vägen här borta? Va? Nej, det såg jag inte. Nej, men då kan du vara så högaktningsfull och inte säga håll käften till mig. Får man hoppa in och värma sig ett slag? Det var en kar som sprang ut på vägen rakt framför en lastbil och så vejde lastbilen och körde över en liten flicka. Det skulle kunna vara mitt eget barnbarn. Vill du ha en sup? Nej, tack. Vill du ha en tablett? Nej. Jag måste iväg till jobbet nu. Var ligger det? Inne i stan på Centralen. Jag jobbar på Centralen på toaletterna som ligger nere i källaren under jorden där, och jag är någon slags uppsyningsman där, kan man säga. Har du varit där länge? Ja, några år. Men det blir ingenting att snacka om precis. Varför skulle det inte vara det? Nej. Därför att jag vet att du skulle tycka att mitt jobb var meningslöst, och sen skulle du tänka vidare att hela mitt liv är meningslöst. Men det är det inte. Jag tycker inte det. Nej, men det skulle inte jag heller tycka. Alltså jag har faktiskt arbetat på den där toaletten i 29 år. Man kan säga att jag i hela mitt vuxna liv har suttit på toaletten där. De kommer ner där för att göra någonting mycket banalt, men det är någonting som de har gemensamt med alla levande varelser på jorden, och jag älskar dem för det. Att skita. Jag använder inte sådana ord. Men alltså, i själva verket är det en viktig handling, och därför så är det någonting upphöjt och stort egentligen. Förstår du? Dagen i ända har jag suttit där och lyssnat på deras små nöjda ljud inifrån toaletterna. Och sen så har jag med glädje tänkt på att nu så har de fått ro i kroppen. Liksom. Nu kan de gå upp i solljuset där uppe och fortsätta sina stora och viktiga gärningar. Förstår du? En gång har jag faktiskt stått och kissat bredvid Ringo Starr. Ja, jag visste ju inte att han skulle bli så berömd, men ja, där har jag nog vänt mig om och kissat på hans byxor. Ja. Oj, nu hände någonting. Nej, nu måste jag sticka tillbaks till bilen. Skit inte på dig. Hej, hej. Varför fick jag inte komma in? Nej, men Erik vill inte. Vem är Erik? Min man. Kan du inte köra?
Varför kommer du nu? För att jag vill säga adjö. Kommer du få säga adjö? Jag ska flytta utomlands. Vart då? New York. New York? När jag behövde henne som mest så fanns hon aldrig där. Nu när jag inte behöver något skit, då är hon hängande med varenda dag. Hur är det med henne? Det var bra. Jag vet inte om det själv bara. Hon äter och skiter och sover. Småflinar hon. Så äter och skiter och sover hon igen. Talar aldrig om dig. Jag tror faktiskt hon har glömt dig. Jag har ofta saknat dig, vet du. För kom du aldrig? Jag vet inte. Du måste berätta för mig om ditt liv. Jag vill veta. Nu vill jag kliva av faktiskt. Men jag vill att du berättar. Nu, jag skulle vilja gå av nu. Inte, du... Kan du stanna bilen? Jag måste gå av. Jag kan inte stanna just här. Sitt kvar. Du ska få gå av. Det var inte så bra det här, hörru. Vad är vi nu? Det här har jag aldrig varit med det här. Jo, här har du varit. Jag ska åka in här och ställa mig och sen ska du... Känner du igen dig här nu? Mm. Titta. Jag kan inte vara med människor som inte vet allt om mig. Erik vet allt. Allt. Jag har inte undanhållit honom någonting. Inte ens om den där gången när min mamma kom på mig och skickade iväg mig. Kom på dig med vadå? Hon kom på mig. Med vadå? Med en kille. Jaha. Vi älskade. Jag gav honom örfilar och tog strypgrepp på honom. Ja. Alltså, det var ju bara på skoj, så det var precis som om vi lekte. Mamma stod utanför och tjuvlyssna. Att jag hade satt upp musiken på högsta volym. Så slet mamma upp dörren och så kunde jag inte komma undan. Hon var vansinnig. Jag förstod ingenting. Han som mamma kom på mig med är den enda människa jag verkligen har älskat. Den enda människa jag verkligen har upplevt med. En känsla av samhörighet, oövervinnlighet, lycka. Vad hände med honom? Han försvann. Han vågade inte vara lycklig. Inte på det viset i alla fall.
Har du inte letat efter honom? Nej, jag vågade inte. Tänk om han tänker detsamma om dig. Att han inte vågar. Nej. Det tvivlar jag på. Om han nu lever. Gör han. Fast nu är det i alla fall för sent. Varför det? Han är på väg till New York. Jag kanske inte kommer ihåg någonting. Kommer du inte ihåg mitt rum? Mitt ljusblå rum med blommor, röda blommor. Nej. Kommer du inte ihåg det? Nej. Jag skyndade mig från skolan när du låg där och väntade på mig. Sluta. Jag visste precis när mamma skulle komma hem. Sluta! På något sätt så måste vi ha fattat att vi gjorde någonting. Jag vill inte höra. Jag vill inte höra. Thomas, jag tycker det är nog bäst att du kör mig hem. Du får inte lämna mig. Säg inte så. Du måste hjälpa mig. Säg inte så. Du måste hjälpa mig. Säg inte så. Sluta. Sluta. Jag såg Erik i fönstret. Det är nog bäst att jag går in nu. Vart? Där. Jag ser ingen. Där. Mm. Precis ser. Där ser du inte. Men det står ingen där. Gör du visst det. Kanske bara du som kan se honom. Eva, får jag hålla om dig? Eva! Eva, kom. Kom. Får jag hålla om dig en sista gång? Eva, kom hit! Kom hit! Kom hit. Eva, kom hit. Kom hit. Kom. Kom hit. Kom bara en gång. En gång hit bara.
Anton, det är Thomas, Emils pappa. Emil där. Måste prata med honom. Okej. Okay. Hej. Sparka ut bollen snart! Vad är det för jävla utspark? 12-0-10! 1-2! Kom igen! Möt lite Emil för fan! Hit the fucking ball! Jag vill inte se något jävla bögeri på plan! Dyk bara! Hur går det för han? Gör några mål? Skojar, han spelar skitdåligt. Han skulle för fan behöva glasögon. Men han har kul. Du, det är fan inte för att det är kul som vi spelar. Jag är utexaminerad med diplom och allt det där som fotbollstränare för knattelag. Och jag spelar på allvar här. Jag tycker han verkar spela bra. Hörru Niklas! Ut och mörk bolljäveln! Stå inte där och vänta på morsan! Jag tycker att han spelar bra. Vad fan vet du om det? Thomas, du har ju för fan inte varit här varken på någon match eller någon träning det senaste året. Ja, jag har inte sett det här i alla fall. Har du några kompisar i laget som han gillar? Nej. Hela laget mobbar han för att han kör med såna där billiga Adidas-skor som han snubblar på för fan. Varför har du inte köpt ett par Nike till honom? Som alla andra föräldrar har gjort. Det kunde du väl ha kostat på dig. Emil står fan i duschen och gråter efter varje jävla träning. Ja. Men kom igen, för fan, visste du inte det? Emil bölar som en liten jävla tjej efter varenda jävla träning och du känner inte till det. Du är väl hans pappa ändå, va? Ja? Jävla fitt spel, alltså. Vad fan är det nu? Har ni blivit strippor i hela bunten, eller? Fela på nu! Lasse, håll koll för fan, du säger ju ingenting! Jag är ledsen att jag inte kom på Fatimas begravning. Jag tog ett återfall. Det är okej. Så jag kunde inte komma. Jag ber om ursäkt för det. Det är lugnt. Jag ville vara där. Ja, det är lugnt. Det är okej. Det är accepterat. Hon var så söt. Så glad. Thomas, det är verkligen okej. Hur tar Pernilla det? Hon tar det fint. Han som körde på henne, kommer han dömas för dråp? Ja, det får man hoppas. I alla fall om man är här på Malmö. Hur mår du?
det är bra. Vill du snacka? Det kan vara bra att prata, eller? Inte bra att hålla inne med sånt där. Om det är något du vill säga, om det är något du inte fått sagt. Jag skiter i det, vet du. För imorgon kommer vi spela skiten i Malmö FF. Och det är det enda som betyder någonting. Långt har jag färdats. Och mycket har jag sett. Men på mitt lag ser jag mig aldrig mätt. AIK. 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 Hör du inte? Hör lyssna inte på fotbollen. AIK. AIK. Ta mig ner till norra stå. Där vill jag dö för AIK. AIK, sparka och slå. Vi är Black Army, vi heter faktiskt så. Och börjar ni kaxa så fan ska ni få. Och vi ska visa Sverige hur läkta våld går till. Och ingen ska resa sig när vi har slagit till. Han är klar med träningen. Emil! Emil! Hej Emil. Jag fick ledigt några timmar så jag tänkte att du... Jag tyckte du sa att du inte var min pappa. Jag menar inte så. Jo, du visste. Du är den äckligaste jävligaste skitpappa! Kan du bara dra? Jakob är världens bästa pappa. Bara dra jag bra. Stick. Stick är du bra. Hej mamma, det är Thomas. Jag kommer att hämta dig nu. Sjuksyster sa att din bassängtid är inställd. Det är något med att det läcker från taket. Vem jag är? Jag är Thomas, din son. Va? Tryck på den. Den? Nej. Den? Ja, den. Andra hållet. Du får inte trycka på den, för då kommer inte jag in. Nej. På min sida. Akta armen nu. Jag håller på att titta om jag är fin. Du köpte den här nya, tycker du den är fin? Mm. Tänkte vi skulle åka en liten tur, det blir ju trevligt. Men vad är det där? Det är en present till dig. Till mig? Tack. Får den om du följer med. Jag älskar såna. Var ska vi då? Köra en sväng.
Var då någonstans? Ut i det blå. Ja, det är klart. Det är klart. Ut i det blå. Varför det då? Jag vill säga adjö till dig imorgon. Vart ska du resa? Jag ska resa långt bort. Har du rena kläder där? Ja. Och pass, pengar, dokument? Alltihop. Okidok. Varför kommer han aldrig hälsa på mig? Vem? Han. Det där lilla. Emil. Vem är Emil? Glöm det. Hans lust var det ingen fel på. För jämt skulle han sticka in den igen. Jämt och stann. Vet du vad jag sa till honom? Nej, vad sa du till honom? Gör det dig glad, sa jag. Jag tycker faktiskt han kunde hälsa på honom någon gång. Menar du pappa? Nej. Gud bevara mig väl, han kunde ingenting. Lillgrabben. Thomas. Känner du också honom? Lite grann. Ett tag kom man ju alltid rännande när man var skyldig någon pengar. Oj, vad den där gör du borta? Han skulle alltid vigga mig på pengar. Men vet du vad? Det är slut med det nu. Slött. Han får klara sig själv utan min hjälp i fortsättning. Min son är en suput, säger jag till alla på hem. Han rumlar omkring med en flaska i handen och pissar bort sitt liv. Gör han det? Ja, högre kan man väl inte komma, eller hur? Snygg titel är det. Suput. Super. Sånt som får en mor att svälla av stolthet. Du älskar väl honom fortfarande? Nej. Gör du inte? Varför skulle jag göra det? För att du är hans mor. Och han är din son och det kan han ju inte sluta upp att vara bara. Och en mor älskar sin son. Oavsett vad som händer, gör ni inte det? I helvete heller. Nej, du. Det sa jag till honom redan när han var liten. Jag vill inte vara din mor, sa jag. Nej, vill jag inte. Jag vill inte att du ska ha några känslor för mig. Jag vill att du ska glömma mig. Bara för att jag hade knullat med någon. Bara för att du hade knullat med någon? Ja. Gud, vad skönt att man inte är mor till honom längre då. Här var det grönt.
Ja. Ja. Då var vi framme då. Ja, var då? Vid stranden. Nej, men jag vill inte bada. Jag kan du simma längre? Du behöver inte oroa dig, mor. Var är hon? Vem? Din mor. Kan höra mig. Skönt. Åh, så skönt. Då slipper vi ju leta efter henne. Vi kommer inte att ses någon mer. Gör vi inte? Nej. Varför det då? För att jag ska resa iväg. Vart då? Långt bort. New York. Var ligger det? Ja, det ligger i Amerika. Ja, okidok. Mm. Okidok. Jag vill dö, mor. Ja, det vill jag också. Ska vi ge oss iväg? Ja, vart då? Till New York. Bara jag slipper bada. Du behöver inte bada. Ja, vad väntar vi på då? Ingenting. Ser du att det är vackert? Ska vi gå ut lite? Vill du sitta? Mm. Oh. Tar allting slut nu? Ja. Lovar du det? Ja, det lovar jag. Varför blir det så mörkt? För att du är i New York. Är det över nu då, alltihop? Ja.
göra det skönt för dig om du vill. 400 för svenskt uppåt. Kör lite fortare. Jo, men nu är det så att jag kanske tycker att vi ska bara sitta här. Att du ska vara tyst. Att vi ska sitta och köra omkring lite grann. Nu sitter vi vid min sida som ingen någonsin har suttit vid min sida. Känner en fullständig trygghet. Du förväntar dig ingenting. Och jag önskar mig ingenting. Vi skulle bli ett vackert par, tror jag. Jag som pratar hela tiden. Bara pratar och pratar. Och du som sover. Så skulle vi kunna leva i många, många, många år. Lyckligare än de flesta. Jag skulle aldrig kunna bli lycklig. Varför inte det? För att jag har för mycket skit som jag är skyldig för. Vad är det för skit? Eller flicka? Pojke, tror jag. Kan i alla fall märka hur han sparkar mig i magen. Jag vet faktiskt inte om jag ska behålla honom. Skulle ha gjort abort, men det var för sent. Jag förtjänar inte att ha en mamma som jag. Varför inte det? Hur ska jag någonsin kunna skydda mitt barn? Ja, men du måste försöka. Kan jag inte? Du måste försöka säga till dig. Du måste behålla honom. Du får inte ta bort honom. Man måste försöka. Jag tror att du skulle bli en bra mamma. Skojar? Nej, jag skojar inte. Har du barn? Ja, nej. Har du eller har du inte? Jo, jag hade en son. Jag förlorar honom. Jag var inte värd att vara hans pappa. Var du inte värd? Jag var inte värd det. Tror du inte att han hellre har en dålig pappa än ingen pappa alls? Det vet jag inte. Det tror jag.
Det tror du är bra. Han saknar dig säkert jättemycket, det är jag säker på. Är du säker på att det var bra för dig då? Inte så bra för dig. Nej, men håll käften på dig nu. Vad fan har du fått alla de här jävla insikterna? Har du läst någon jävla damtidning? Eller har du läst någon bok om psykologi för nybörjare? Är det en för svår tanke för dig att greppa att jag kanske skulle vara en mycket lyckligare människa utan mitt barn? Är det alldeles för avancerat för dig? Det är väl en för jävla svår tanke att greppa för en liten hora som dig. Alltså det där vet ju du ingenting om. Skitsamma. Ja. Ska vi få det här avklarat eller? Ja. Har du skulder? Tror du. Hur mycket skulder har du? Har inte du med att göra? Jag vill betala dem. Hur mycket skulder har du? Jag vill att du ska göra. Du ska skjuta mig. Jag har inte meningen att skrämma dig. Öppna dörren. Jag ska inte göra dig illa. Släpp ut. Stanna. Öppna dörren. Lova att du stannar kvar. Om du öppnar dörren. Jag lovar att öppna dörren om du stannar kvar. Varför vill du att jag ska skjuta dig? Om man gör färre antal människor illa död än som levande så är det väl ett tungt vägande argument, tycker du inte det? Och din son då, hur ska han klara sig utan en pappa? Tänk om han blir alldeles knäckt av att du dör. Det är bara för dig att köra hem till honom och ge honom en godnattpuss och säga att du älskar honom och att du vill göra allting bra igen. Jag orkar inte få allting att bli bra igen. Och det var jag som sköt mig istället. Jag sitter i skiten. Vad har du varit olycklig över? Jag skriver på en lapp att det var jag som gjorde det. Att jag har gjort det själv. Går inte. Klart det går. Vi kör ner till en bankomat. Vi tar ut allt vi får. Vi tar ut allt som finns på kontot. Så åker vi tillbaka hit.
och så skjuter du mig. Jag behöver din hjälp. Mitt finger på avtryckan. Du lägger ditt finger på mitt. Och så trycker du åt. Om jag hade skjutit dig. To the dark.